Hjärtligt välkomna till Glimt TV och ett, en mycket speciell intervju för mig själv också. Och, en kille som har varit borta från stan i många, många år men han har varit med på högsta nivå här. Ola Österling, pressekreterare polisen. Ja, tack så hemskt mycket. Jag är jättehedrad av att få blivit inbjuden. Ja, och jag tänker på det, jag vet att du blir den tredje som jag vet som kommer från Kvarnbergsgatan. Det är jag och förstås, PA Gull och så är det du också. Då. Det är något speciellt där borta med Kvarnbergsgatan och allt det där. Ja, det, det var en bra miljö att växa upp i och jag lyssnade ju på intervjun med PA och kände igen mig när han gav sina skildringar av kvarteren där. Det, det är samma samma minnen jag själv har. Ja, du är ju på en speciell nivå när man ungdomen du har gått på Arbetsskolan. du bodde på på Kvarnbergsgatan. Berätta lite om ungdomen. Alltså, det, var ju, det var ju en bra tid, man, som präglades av att man var ute. Det var ishockey, det var fotboll, det var brännboll i Semisparken. Det var oändliga turer ner till Mariebergs IP och Jakobsbergsskogen och springa och hoppa och spela fotboll och tennis. Det var, det var idrott konstant och skolan kändes som ett nödvändigt ont. Nu hade jag, mina föräldrar var ju lärare så att jag blev ju tvingad och hade ganska lätt för mig också. Så att det var, jag känner mig liksom, när man tänker tillbaka på den tiden så känner man sig lite privilegierad för det var liksom inga, det fanns inga problem. Nej, Din pappa hette mat, mamma Mats, pappa var ju på Norrstrandsskolan och mamma var ju på Mariebergsskolan. Och var väl tur för en annan, hon hjälpte många där. <laughs> ja, ja. Uh, Coola, men det här, din profession idag, det, det börjar ju egentligen lite grann när du blev sena tonåren när du började titta på det här med att bli militär. Ja. Berätta lite om det. Jag gick ju på Tingvalla gymnasiet och redan på högstadiet någonstans så lockades jag av polisyrket. Och sen i, i bandelaget så hade vi ett par poliser, det var bröderna Huss. Och de tyckte jag var väldigt trevliga. Och de, eh, jag frågade en del om hur det var och då, då, då blev ju intresset ännu större. Så att, eh, jag gjorde lumpen på I2 efter, efter gymnasiet och sökte till Polishögskolan men eh, fick brev att du var för, för ung. Och då blev jag ju, eh, tack vare I2-officerare som rekommenderade mig att bli reservofficer, så jag tillbringade ett år i Umeå och, och det är jag ju väldigt tacksam för, för det öppnar väldigt många dörrar. Och sen kom jag ju in på Polishögskolan direkt. 86 är vi framme då. då. Så att, och då blev jag polis och så hamnade jag i, vid Kristnahamspolisen. Ja, du hamnade i Kristnahamn lite mindre, lite mjukstart. Ja, jag hade inga tankar på att bli stockholmare överhuvudtaget. Och jag trivdes jättebra i, i Kristnahamn. det var väldigt bra poliser. Och jag fick, de tog hand om mig, jag var ju ung. Och väldigt formbar. Och de, de poliserna där som jag hade där, de, de tog hand bra om mig och, och formade mig. Och det behövde jag nog också. Jag var väl kanske så att jag skulle egentligen ha stått på tillväxt några år till innan jag blev polis. För det, var, det, var, det är ju rätt stort ansvar att vara 21 och, och vara polis. Men, men jag fick bra coachning och jag hade det goda omdömet att, att ta coachningen också, vilket jag är tacksam över. Mm, 80-talet, då spelade du spelar ju mycket rugby, på tröjan där. All Blacks, det är ju Nya Zeeland och men, men, men sen drog du ju iväg till, till Stockholm då och, och piketen. Jag var rätt nära man hörde om piketen och det var ja. det är lite elektriskt. Där. Ja, vi var ett gäng grabbar i skolan på Polishögskolan då, som de pratade ju mycket om. Alltså det var mina Stockholms klasskamrater som pratade mycket om att de ville till piketen och jag visste ju inte ens vad det var för något. Och jag hamnade i Hamn och Men när vi, när vi sen återsamlade klassen för att vi hade ett halvårs studier till då innan, innan man så att säga tog examen. Då hade ju de fått praktisera på piketen och de sa det, det, dit ska vi. Och då blev jag lite lockad också, även om jag inte kände någon där. Så att när jag blev klar så och Parallellt med det, ska vi också säga, för det, det var, så fick jag ju erbjudande om att byta rugbyklubb och jag fick en lägenhet ordnad utav rugbyklubben. Det var en, Exiles, som ja. blev en ledande klubb i Sverige sen. Ja. Och sen var vi ett antal kompisar både från Teknis och Tingvalla som de var klara med sina studier. Jag var klara med mina studier. Och vi så att säga återsamlades efter studieperioden i Stockholm. Och det är ett gäng som vi fortfarande hänger ihop med. De flesta av dem är från Kil. Men vi är, vi är rätt tajta och vi ses ett par gånger om året. Och, och, ja, det blev det naturligt. Och sen kom ju jag då rätt in på piketen eh, 1990. Och där var jag kvar sedan i 15 år. Berätta om den här piketen för att det är ju, det är ju, blir ju no du måste tänka annorlunda, du, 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 det uppstår andra situationer och... Ja, alltså det var ju... Miljön annorlunda, ja, det var buset är hårdare. Mycket träning, mycket utbildning, eh, det var ingripande i farliga situationer, det var eh, bankrånare, mördare, Grova brott, som vi, vi biträdde då andra enheter i frihetsberövanden, i gripanden. och Det var eskorter runt om i Sverige. och Det var en fantastisk tid. och det Jag identifierar mig ju fortfarande som, som piketpolis eller insatspolis. Jag var där i tio år som operatör och sen blev jag befäl för en grupp i fem år. Så att jag var ju där i 15 år och, och jag trivdes ju jättebra där. Mm. Och en annan tanke på piket, då tänker man på den här bilen här, men det är ju så oerhört mycket annat och ni kan ju agera civilt. Och... Ja, ja. eh, 90-talet som jag var där, då var vi ju eh, väldigt oftast, eller vi var oftast uniformerade. Men sen vid, vid, vid 2000, då blev det ofta civilt och vi gjorde ingripanden civilt för att gripa då grova brottslingar. Och det var, ja, det var ju en, det var liksom en, en bra tid, det var roligt. En eskorterare, det kunde vara någon högpolitiker eller från annat land? Ja, det jag jag, det var bus, i, jag eller? körde i skorter med, med Michail Gorbatjov och Boris Jeltsin och FNs generalsekreterare, de som fanns på 90-talet och alla möjliga och runt till riksdag, regering, kungen eh, diplomater ja, det var det var sånt vi höll på med så det var, det var ju jätteroligt mm, går eller väl när när du träffade det någonting eller nej vi stod ju det var ju li, Säpos pås livvakter som, som eh, möjligtvis eh, kommunicerade med, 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 med den eh, skyddspersonen men vi höll ju oss på ett avstånd sånt men ibland så fick man ett ögonkast och sånt där det tyckte man var roligt när man körde när man körde till Villa Bonnier, alltså svenska regeringens representationsvilla, då hamnar man ju nära de här skyddspersonerna ibland. Och det tyckte man ju var spännande. Mm. Det här har ju ihop med, också med det här nationella insatsstyrkan, då, när, det, när det händer något. Jag var inte på nationella insatsstyrkan, utan jag var på den regionala insatsstyrkan, som också heter då piketen. Men det blev ju, de, de växte ju upp parallellt med oss, de fanns ju inte 1990. Utan, men de, de hade ju sina uppdrag och vi hade våra uppdrag. När mm. jag kollar här i början här, så det är du pressekreterare nu på eh, Regionspolisen i Stockholm. Eh, kommissarie står det också, det, då tänker folk på Wallander och alla möjliga sånär, eh, Berätta lite där. Ja, när jag var klar då, 2005 så hade jag en eh, polismästare som heter Mats Wangstad som är härifrån Karlstad. Wangstad-släkten, det är ju en, en, ja, en, en, en känd Karlstad-släkt. Och Han skulle då i utvärderingen av Göteborgskravallerna så skulle man tillsätta dialogpoliser. Och Jag hade gett mig in i det där lite grann på ett sidouppdrag 2001, 2002 genom att vi hade haft med en del med nazistiska rörelser att göra. Som hade, det hade blivit stök kring dem och jag hade då skapat ett antal kontakter där eh, för att eh, föra en kommunikation. Så jag, blev, jag hade som sidouppdrag att, att kommunicera för Polismyndighetens vägnar med dem. Och då skulle den gruppen permanentas, det hade varit ett försök. Och då eh, ville man Wangstad att jag skulle ta mig an den. Det var väl en, en väldigt... Eh, ja, det var en ny typ av polisiär uppgift och då behövde man någon som, som kunde sätta dialogpolisen på kartan. Den var ju väldigt... Alltså, alltså dialogpolis i sig är ju ganska, ett ganska icke-polisiärt begrepp och då behövde man väl någon från just insatsstyrkan som kunde sätta, sätta den på kartan. Och, och det gjorde jag och då blev jag befordrad också då för att få lättare att sätta den på kartan. Så då, då ja, blev dialogpolis, alltså... Du... Det kan ju handla om demonstrationer, folksamlingar, ja. som vi tyvärr inte har nu tack vare den här skiten som pågår ja. med oss. Men det, är ju, det kan ju vara förgreningar som är både det ena och det andra. Ja, alltså vi, jag sysslade ju då med det i tio år sedan, från 2005 fram till 2014-15. Då höll jag på med att föra kommunikation och dialog med etniska, religiösa och politiska grupper, individer och rörelser. Det var det enda jag sysslade med, med mina tio medarbetare jag hade i gruppen. Och det var också en jätteintressant uppgift, för det fanns ju liksom inga det fanns inga koncept för det, utan det var vi som skrev koncepten eh, i takt med att vi utvecklades och i takt med att vi blev ganska framgångsrika i, i det svenska dialogkonceptet. Mm. Berätta lite grann om vad det kan ha varit för nå. Ja, det var, det var ju... Det hade ju varit ett totalt misslyckande 2001. Och det var misslyckande från demonstrationernas sida med kravaller i Göteborg. Polisen var inte lyckad. Eh, i princip det mesta offentliga fick ju kritik i Ingvar Carlssons Göteborgskommitté-betänkande. Men Ingvar Carlsson slog ju fast i betänkandet på ett antal ställen i sin 300 sidor långa utvärderingsrapport att dialogkonceptet och dialogpolisen var en framgångsfaktor och det är någonting som ska utvecklas inom svensk polis. Och då blev resultatet att det permanentades dialogpolisgrupper i Stockholm Göteborg och Malmö, och jag blev chefen för den i, i Stockholm. Och, och det, men det fanns ju liksom inga ramar för den, så de, de satte vi ju själva till, till, i mångt och mycket, i takt med att vi också kunde leverera ett resultat. Och det, resultatet var ju demonstrationer och opinionsyttringar som inte blev våldsamma. Jag tänker på det här. Man ser på tv att det kastas tegelstenar, det är, är grovt våld, det är många som kommer på en gång. Och ja. Ni är inte särskilt eh, populära där då. Det är, bland vanligt folk blir ni populära och tar bort buset där liksom, men det är en annan sida av det här också. Ja, naturligtvis, men under, då, under en period då, 2004, 2005, 2006 och 2007 så kunde vi ju påvisa en minskning av våldet vid demonstrationer och opinionsyttringar. Det dök ju, så att vi hade ju under en period där, vi, där, vi, där det, alltså det stagnerade efter att ha varit ganska våldsamt. i... i men det, det är ju liksom ett resultat av Eh, samhällsklimatet i... i, i... Ja, vad säger du om samhällsklimatet, du som varit nära det där? Jo men alltså vi hade ju våldsamheter i Seattle, i Göteborg, i Italien, i Norge, vi hade ju det överallt i hela världen eh, med den här över. Det var på Ja, kritiken mot överstatligheten. Eh, men då lyckades vi ju påvisa att att I alla fall i Stockholm så blev vi ju framgångsrika, för där kunde vi påvisa att för man en dialog och låter man medborgarna uttrycka skapa förutsättningar för att uttrycka sin, sin åsikt på absolut bästa sätt, så får vi också lugna och stabila demonstrationer och, som är fria från våldsyttringar och skadegörelse. Men ni gör en, när man vill ha en demonstration, så gör ni en bedömning om det är okej okay eller inte? Ja, och vi, vi är ju, vi ska ju vara länken mellan demonstranterna eller opinionsyttrarna och polismyndighetens ledning. Och Vi ska ju liksom förklara för polismyndighetens ledning om man låter demonstranterna göra det här så kommer det få följande konsekvenser. Fattar ni det här beslutet så kommer det här tas, tas emot Man på det här tala, sättet. ni hade en dialog där? Ja, vi skulle vara länken mellan eh, att kommunicera och även biträda med bedömningar av resultaten av polismyndighetens beslut. Mm. För det måste ju pratas med, med de som sitter här högst upp ja. och få dem att förstå vad händer i verkligheten. Det är, inte, det är inte så lätt liksom att sitta där och ni är ute på fältet och har spröt överallt. Ja, ja. jag fick ju samtal dygnet runt där under under 8-9 år så var jag alltid anträffbar och det ringde. Det ringde ju demonstranter och ledare för för alla möjliga religiösa, etniska och politiska grupper till mig. De kunde ringa mitt i natten och vilja ställa frågor och jag besvarade de allra flesta. Men är det något ni känner ni ni kanske misslyckas med lite grann och så ni var tvungna att ta i med hårdhandskar också? Ja det hände ju, men det blev ju färre och färre gånger under den tioårsperioden som jag var där. Och sen så hade vi ju, sen så fick vi ju exportera konceptet runt om i Europa. Så från 2010 sen så, så blev jag eh, tillsammans med eh, riks, gamla Rikspolisstyrelsen... Så, så de startade ett projekt för eh, Europeiska unionen som, där man gick ihop ett antal. Det var 18 länder som, som gjorde jämförelsestudier. Mellan, och det var ju en demokratisering. Um, och då fick vi ju åka runt och besöka varandra. Både inspektera varandras demonstrationer... så Jag var i Bratislava, Barcelona, London. Var det hårdare där eller? än uh, i Sverige? stuntals var det det, ja. Det var det. Uh, så vi var framgångsrika, tycker jag. Uh, men, men jag menar uh, att kommunicera är ju inget egenvärde, eh, men, men, för man ska ju följa lagen. så att Det var ju inte på något sätt... Eh, många ville ställa oss mot ett ingripande så att det var, fanns ett motsatsförhållande mellan, mellan kommunikation och ingripande. Men något sånt motsatsförhållande det finns det inte. utan Det ena utesluter inte det andra. Jag måste fråga När du har varit med då ett tag, där. hur ofta var du riktigt rädd? För du, du har ju träffat kvalificerat bus. Ja, det har jag gjort. Eh, ja, det hände ju. någon gång så blev vi, ju, vi blev ju, så att säga, upptryckta, jag och en kollega. Eh, bland annat då när, när, eh, när det var rörigt i princip i hela Sverige 2010, eh, de här så kallade Husbykravallerna. Då, hamnade, då var vi illa ute några gånger, men, men vi förklarade ju vad vi hade för roll och, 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 och nej, det gick bra. Men Att komma ifrån eh, Kristinehamn, då, lite mindre ort, och så komma upp till, till piketen här, då, det är en annan stämning, det är en annan aura runt det och det, det är en annan nivå på allt. Eh, ja, men grund... Har man, de hade ju, I grunden är I grunden är vi poliser och grundvärderingarna är de samma. Uh, och de fick jag lära mig på ett väldigt bra sätt i Kristinehamnspolisen. Jag hade ett vakthavande och ett yttre befäl, Göran Nilsson och Leif Högqvist, som, som formade mig på ett bra sätt. Och jag är väldigt tacksam för den, hu hur jag omhändertogs där. Och de, de värderingarna lever ju kvar i mig fortfarande. Mm. Och du, som vanligt folk, det är inte som vanligt folk. Du har en, du har en pistol med dig, du har en batong, men just en pistol, hur, har du fått dra den några gånger? Ja, det har jag gjort. På insatsstyrkan så fick man ju göra det. Ja, vad var det för några läge då? de på tv När de riktar vapen mot mig eh, så har vi ju... Ja, det, jag har varit med och det har skjutits mot oss också. Mm. Samhället då, hur... Som har känt, det, det har blivit hårdare naturligtvis. Det, det förändras. Sista tio åren har ju blivit eh, en, en förändring eh, med, med det jag upplever att... Eh, Synen på människoliv har, har förminskats avsevärt de sista tio åren. Men jag tror att vi är på väg att vända den trenden nu. Och, och det krävs liksom tag från alla. Eh, offentlig, allt offentligt behöver göra det. Polisen har stått ganska ensam under, under ett antal år innan, innan man förstod att... det är, eh, kombinerade samhällsinsatser som behövs och de är på väg att införas nu, så att jag är väldigt positiv inför framtiden. Mm. Dialogpolis, det är ju ha en dialog naturligtvis. Men sen så du, det, det finns ju ridande poliser. Jag själv, var, jag har nog inte sett en ridande polis live här i stan i alla fall. Jag var på fotboll i London och jag har sett ja. man försöker att lugna massan. Berätta lite om det med polisundar och polisar. Det blev ju, det blev ju ganska lustigt nu med lite perspektiv. 2014 så blev jag jag hade ett vikariat under en period när jag fortfarande var chef för Dialog och Supporterpolisen, då, som gör, kommunicerar med idrotten. Men jag, jag blev uppringd till min dåvarande chef, Pia Sjönegård en fredag eftermiddag. Så sa hon, du ska upp på mitt rum nu. Och jag satt ju i polishuset på Kungsholmen och hon var väldigt allvarlig och så sa hon det att eh, nästa vecka ska du vikariera som chef för ridande polisen. Jag, jag häpnade ju. Jag, eh, har du redan någon gång förra. Ja, på skoj har jag väl ridit. Men eh, jag, nej, jag har inte ridit. Jag har suttit på en häst jag har gjort några gånger. Min fru var ju ridande polis, och, men hon hade lämnat eh, rytteri, polisrytteriet då. Ja, på måndag morgon så var jag uppe på rytteriet och eh, började de första trevande stegen. Där det var 30 medarbetare och 25 hästar eh, och så blev jag chef för dem under ett... Jag skulle vara där i ett, sex månader eller något, ja, vikarierande, vi så jag hade vickat på lite olika där, uh, olika enheter. Så jag kom från och polisen där jag trivdes jättebra och jag gick över till, till polisrytteriet. Det var precis när OS i Sochi började, kommer jag ihåg, då, då steg jag in på polisrytteriet uppe på Lidingövägen. Och då var vi ju i en omorganiseringsfas uh, inom svensk polis. Uh, det var ju den så kallade polisreformen, hade ju påbörjats då. Så det var ju hela havet stormar och jag skulle vara chef för rytteriet under själva omorganiseringen, men hade ju inga som helst förväntningar eller förhoppningar om att jag skulle stanna kvar där, utan jag skulle vicka under polisreformens genomförande som var under drygt ett år. Men under den här... De hästarna och det här, de ska ju tränas och det... Ja, är... det var ridhus. Jag blev plötsligt chef över en hippolog jag blev plötsligt chef över åtta hästskötare, jag skulle köpa in sadlar, jag skulle köpa in hästar, jag skulle skriva hyreskontrakt på ridhus, jag skulle lägga budget för, för att in, en inköpsplan, en investeringsplan på hur hästar skulle köpas in och hur hästar skulle avlösas och skickas ut på, på, på pension. Det var ju helt nya grejer som och jag fick hästarna sätta mig det var samma färg på alla hästar, det fick inte vara någon skimmer? Nej, de skulle, vara, de skulle vara bruna alla hästar. <laughs> de har väl en speciell term för det. Men alla hästar skulle vara ljusbruna och de skulle vara halvblod. Och de hade strålben och de hade svansen bak och manen fram. Och på mitten satt en polisryttare. Och det fanns olika sadlar, jag fick sätta mig in men en massa termer jag aldrig förut hade hört talas om. Och sen i den här polisreformen så, den polismästaren som hade sagt till mig att jag skulle vikariera, och jag trivdes ju bra på rytteriet, jag trivdes jättebra. Men då så tänkte jag väl det när tjänsten, tjänsterna skulle lysas ut i den här polisreformen. Då läste jag ju eh, det nya organisationsförslaget och då stod det ju att man skulle ju slå ihop polishundverksamheten med rytteriet under en och samma sektion den så kallade pälsdjurssektionen. Så jag tänkte, eh, det där söker jag nog inte utan jag kliver tillbaks till dialog och supporter. För det kände jag mig ju hemma. Eh, men då blev jag uppmanad att nej, du ska söka den här tjänsten du nu vikarierar på. Eh, och så blev jag uppringd i slutet av sommaren 20... När kan det vara? 2015. Så blev jag uppringd och sa att vi kommer föreslå dig som ny sektionschef eh, och du kommer ju då bli en Pälsdjurs-sektionen, sektion 2. Mm. Uh, hur använder du de här, hur mycket har du använt dem i, har du varit skarpa lägen med hästarna eller ja, hur, de, de, hur det till? De, de var ju ute på alla demonstrationer och på, på alla fotbollsmatcher och de är ju bra, de är ju jätteduktiga och de har ju en enorm rutin på, på ingripande i, i folksamlingar och är väldigt professionella och hästarna är ju väldigt bra att använda sig utav vid de här tillfällena. Och det känns ju i första läget känns det som att de ska ha en lugnande effekt men sen kan de... Ja, de kan även... växla upp och de, de, de är duktiga på det de gör och, och de kan också växla upp när det behövs. Och väldigt professionella poliser som har en enorm rutin på vad det är de gör. Det var ju då, då, när du var med där då såg man den så mycket, men sen blev du mer synlig för en annan här. Då, när, när du, Det var det här med supporterpoliser och alltihopa. Vi hade ju ett dödsfall i Helsingborg, en seriepremiär i Allsvenskan för några år sedan, oh. det, svart dag för, för fotbollen och för idrotten och allting. Sen fick du ta tag i det här och jag vet att bengaler. lite grann, hur, hur satte du dig in i det här? För det, det är ju stora krafter när det Ja, rörelse. det är det. Eh, jo, eh, Ulf Johansson som min chef, eh, det är ju en, en värmlänning som var chef för... Gustavsberg också, ah, ja, eh, Han var ju chef för Stockholmspolisen. I det här upp, nya uppdraget som regionpolischef så fick även han det nationella uppdraget för att eh, idrottsrelaterad brottslighet, det vill säga att han skulle sätta de nationella besluten för övriga regioner, alltså de normativa besluten skulle Ulf Johansson sätta. Det innebar att Stockholm hade det så kallade processansvaret. Och när jag blev då presssekreterare 2018, då, fick jag då, då blev jag Ulf Johanssons vad ska man säga, presstalesperson i idrottsfrågor. Och då fick jag fronta de här frågorna väldigt mycket med villkorstrappan och med det beslut som våra jurister hade fattat. Då skulle, blev det mitt uppdrag att fronta det för att förklara för medier eh, om vad vi avsåg med de här idrottsbesluten. Mm. Jag har själv, jag fick ju en gång på Löbärs arena här, Björn Eriksson, gamla rikspolischefen, ja. han blev ju inblandad och skulle vara den som skulle vara loket lite i det här. Det var skarpt läge då lite mm. grann, för det, det var på väg att, att gå iväg någonstans där det inte skulle ta vägen. Ja, alltså Riksidrottsförbundet, Björn Eriksson och dåvarande rikspolischefen, hade ju fattat ett, ett nationellt beslut eh, som gällde alla specialidrottsförbunden eftersom Riksidrottsförbundet är så att säga paraplyorganisationen. Eh, och att man, hur man skulle komma till rätta med den idrottsrelaterade brottsligheten och hur idrotten i Sverige skulle bli välkomnande genom trygga och säkra evenemang. Och han blev ju kritiserad för det eh, i den här, i samma veva. Um, men vi, jag satt ju på möten med, med Björn och med Ulf och, och jag var ju, inte, är ju in, långt ifrån beslutsfattandet, men eftersom jag var pressekreterare och talesperson ord i, som kom ut. så blev det ju jag som eh, må, i många fall från, eh, fick ansvaret att besvara frågor från medier. Och där är det nog du har sett mig då, för det, då, var det en del, då var jag en del på i, i olika typer av artiklar. På granskning då när ni skulle, det, det handlar ju om det här med AIK-möte Djurgården på Friends Arena, där är bortemot 50 000. Ja. Hur, hur, hur resonerar ni? veckan för en sån match? Eh, ja. Det blir ju väldigt viktigt att ha en bra dialog med både eh, den arrangerande föreningen, vilket är det hemmamatch för AIK, ja då är det AIK som är den arrangerande föreningen, men även då med, med bortalaget på derbyn, eh, med att prata med supporteransvariga. Det är ju mycket fråga om eh, flöden och kommunikationer så att man kommer in från rätt håll och att man, att man kan se till att publikflödena kan ta sig till arenan på bästa sätt. För det ska vara enkelt. För det är utanför arenan ett ansvar, in i arenan är också ett. Ja, kort sammanfattat så är det så. Eh, men, och då blir det ju alltså allmänna kommunikationerna, parkeringar, tåg, tunnelbana, bussar. Det blir ju viktigt att allt det här fungerar. Och, och vi har ju blivit duktiga genom åren på att sköta de här flödena av människor. Människor ska känna sig trygga. Uh, och då beter sig människor bra. Känner man människor sig otrygga så blir det i regel upphov till konflikter. Mm. Mm. 40-50 000 är det ju där som vi ska... Ja. Har ju, det finns ju ett dåligt minne för den som kommer ihåg längre bak, 1985, Helsingstadion 39 ja. döda italienare, ja. en engelsman och hela Europa, hela världen fick se... Ja, när man inte orkar ja. hålla ja. detta i styr och det eskalerar och, och få stopp på så många människor på en gång, det är ju är ju nog möjligt? Ja, jo, och, och, och är ju, nu har vi ju fördelen i Stockholm att vi har nya arenor. Tele2, jättefin arena. Friends Arena, kanonarena. Eh, de är ju byggda för eh, att eh, de ska, så att säga, det vi brukar kalla facilitera bra publikflöden. Eh, och det är bra säkerhet. Och sen är ju organisationerna, både, både arenabolagen och Eh, arrangörerna, idrottsföreningarna, är ju fantastiska på att ta hand om... det att tahan. prata med klubbarna? Och sådär, jo, men det, det var ju det bra. Religion. Vi var ju mm. inte alltid överens, men, men de är ju bra. De är ju, alltså, det är ju proffs på att sköta det De är ju fantastiskt duktiga på att sköta, på att sköta sina egna evenemang. Sen har vi inte alltid samma uppfattning, men, men det, det är ju någonting... Vi, vi... Vi har lite olika uppdrag i samhället, eh, och det måste man också ta i beaktande, men, men, men min grundinställning är ju... Arrangörerna är ju fantastiskt duktiga. Mm. Jag träffade ju faktiskt en gång, eller jag har gjort någon gång, det var AIKs säkerhetschef på ishockeyn, det är ja, rätt ja, många år sedan. Han, ja. han såg ut som om han var slag under sten Han var liksom uh, hårda killar, det där. Ja, och duktiga. De har lärt sig, oftast har de lärt sig den hårda vägen. Och de är ju liksom... Ja, de, är, de är proffs på det de gör. Och det ska vi också ta i beaktande från polisens sida. Men vi får inte glömma bort att vi har inte riktigt samma uppdrag i, i samhället. Mm. När vi kommer in på det sista. Men, vad, vad, under de här åren, har du hållit på, vad är det som har varit roligast och vad är det som har stuckit ut? Du? Mm. För dig själv? Det är ju svårt att vara varit så mycket. Att, med polisarbete, med så. polisarbetet? Uh, när, jag blev... när, ni, när ni är tajta och går in och gör någon insats eller sådär? Eller ja, bara... det, alltså när en insats går bra, vare sig mm. det är i... eller high five till varandra efteråt? Och ja, det är det ju. Uh, det, det är ju en match man spelar. Um, och det är, um, oavsett om du är operatör i, på en insatsstyrka och går först in i en lägenhet när det har skjutits in tårgas eller kastats en distraktionsgranat, eller leder en grupp, vilket jag gjorde under fem år, eller uh, då är ansvaret för är det. ansvaret för hela insatsen. Eller eh, har planerat en demonstration med 5000 deltagare eh, och alla kommer fram och tackar dig för att vi har, de har fått uttrycka sin åsikt. Eh, det är ju en enorm tillfredsställelse. Eh, precis som att jag, när jag är ner i, var nere i Barcelona eh, så många gånger så har jag tappar räkningen och undervisade Eh, polisbefäl i Barcelona och tala om, eh, om demokrativärderingar och mina egna erfarenheter. och De kommer fram och tackar eh, för att få, fått polisiär verksamhet ur ett helt annat perspektiv. Det är också en eh, fantastisk upplevelse. Så jag är jättetacksam över, över mitt yrkesval. Och jag, jag har haft det jätteroligt och har det jätteroligt. Mm. Jag tänkte det, det, här, de åren, det här det senaste året, den här med villkorstrappan kan du väl berätta för mig med, med sporter. Jag kan inte, nu håller inte jag på AIK eller Ydregården, gud förlåt där får den inte göra, den kommer från tycker jag då. Men... men, men, men uh, uh, pyroteknik och sånt där, så, hur får du in alltihopa detta på arenan? För ska matchen börja sju så, så, så kanske man börjar sju och så är klockan tio över sju så får de bryta och så... Ja, det blir för rökigt helt ja. enkelt. Och hur får de in det? Ja, om vi visste hur, de, hur, de, hur man får in pyroteknik på arenorna så skulle det inte vara ett problem, och det vet vi ju bevisligen inte hur man får in det. Så det, det kan jag inte jag säga. Men, men eftersom pyroteknik kräver... Om man ska bränna av pyroteknik inne på ett område som omfattas av en offentlig tillställning, som det juridiska namnet eh, är, så ska man ha tillstånd och i princip så får man inte tillstånd för, för någon pyroteknik eftersom röken är att betrakta som att vara giftig och ordningslagen, det vill säga lagstiftningen som polisen är, måste följa och ska se till att den följs, säger att pyroteknik är inte tillåtet. Då, då, tycker jag, då, har, vi, då har vi av en inspektionsmyndighet som heter Stadskontoret blivit ålagda att an ge villkor i åt de arrangörerna för offentliga tillställningar. I vårt fall då idrottsföreningarna. Hemmalaget är i regel alltid arrangör. Och, och, då har ju polismyndighetens jurister skrivit ihop en villkorstrappa att Arrangören är ansvarig för säkerheten inne på arenan och ett litet område utanför arenan. Och, och Klarar inte arrangören det här så ska polismyndigheten ange villkor, det vill säga vi är skyldiga att ange villkor. Att nästa gång så ska det man sätta till fler eh, visitatörer eller man ska bygga om visitationszonerna eller rent av sänka maxantalet eh, åskådare på vissa eh, sektioner. Ja, det har ni ju gjort och det har ju blivit ja, diskussioner. Ja, och det har vi fått stark kritik över, en kritik som jag inte tycker det är befogad. För eh, om man... Jag tycker att polismyndigheten har stått ganska ensamma i den här kritiken eh, när vi följer vårt uppdrag. De, man ska inte vända sig till polisen och be polisen att inte göra sitt jobb. Man ska istället kritisera de som har stiftat lagarna. Eh, för är det så att man har kritik mot den gällande lagstiftningen så ska man inte vända sig mot polisen utan man ska vända sig mot de som har stiftat lagarna. Vi gör vårt jobb och vi eh, har följt ordningslagen och vi har följt Statskontorets kritik i en rapport från 2014, att vi ska ange villkor. Sen kan man ange villkoren på olika sätt och det är möjligt att vi förtjänar kritik också för att vi kanske har gått oskäligt fort fram. Men även det har ju prövats i olika förvaltningsdomstolar. och i huvudsak gett polismyndigheten rätt att ställa de villkor som vi har gjort. Men, men jag är naturligtvis vak, öppen för, för kritik där också. Att, att, men det är inte jag som fattar de besluten. Nej, jag tänker på, när du följt på England förut. Det, det är ju ingen, ingenting det längre, men där har de väl något system som vet vilka alla Du känner, du vet vilka den hårda kärnan är i de här filmerna som finns? Äh, inte jag personligen, men, men, polisen vet men, men polisen vet det. Och det, det gäller att ha lite koll vad som händer och så där. Ja, runt allt. När, det, när, det, när det bränns bengaler så är det ju kamerabevakning på, på arenorna. Så att, men, men jag menar, är man då maskerad och byter kläder med varandra då blir det svårt att identifiera och alltså att fortsätta lagföringsprocessen över de som begår brott inne på arenorna. Det är ju svårt att identifiera. En annan sak som jag tycker är intressant i det här vanligt folk som sitter hemma på, i soffan och ser på detta. De tänker, att vart läggs resurserna? Polisens resurser ska läggas på fotboll. Det blir också en diskussion för det, är det värt att spela den här matchen när vi är tvungna att använda så mycket folk för att få den att fungera? Alltså, det här drogs till sin spets 2010, 2012, när klubbarna fick betala för polisbevakningen då gjorde man ju en liten förändring i lagstiftningen så klubbarna inte behövde betala. För efter varje högriskmatch eller derby så fick de en nota på en miljon. Och det höll ju på att dränera klubbarnas ekonomi. Nu skrev ju då Statskontoret istället att, att bevakningen av den offentliga tillställningen ska skötas av den Det är arrangörens ansvar. Och i Eftermälet av det så, så står det också att polisen bör villkora, eller ska villkora eh, i, i så mått att arrangören ska beredas möjlighet att ta det fulla ansvaret för att dra ner kostnaderna för be, polisbevakning och därmed se till att polisens kostnad för de offentliga tillställningarna sänks, det vill säga ett mer effektivt utnyttjande av skattemedel för alla medborgare. Mm. Jag har missat två saker med det här. Som jag du har gjort två FN-tjänst två gånger också. En gång i Libanon först. Berätta om den tiden. Uh, ja, ja, Då var det ju en krutdyrkare, det var uh, det Ja, Ja, sådär skulle jag väl säga. Det var ju... Uh, alltså, jag var ju i valet och kvalet, för jag, jag spelade ju... Jag hade ju kommit med i landslaget i rugby. Mm. Och gav jag mig iväg på FN-tjänst så hade jag, jag hade en förbundskapten, Urban Söderberg, som sa till mig att om du drar nu i vinter, när vi ska på... Vi skulle ju till, till... Ja, bland annat. Vi var ju i Cardiff ett antal gånger och där, där var jag för övrigt intervjuad av P-A Gulle. Mm. Uh, det var rätt skoj faktiskt. Uh, men om du drar i vinter, då är din plats i landslaget, då, då är den över. D din landslagskarriär är över. Och där och då gjorde jag ett ställningstagande. Jag åkte. Och jag var borta i sex månader över vintern. Uh, det var jätteintressant var det. Det var fantastiskt att jobba med olika na nationaliteter. Man var borta hemifrån, man levde i Mellanöstern i sex månader. Det var jätteintressant. Uppdraget är att se till att behålla lugnet? Och ja, vi skulle människor. övervaka, vi skulle övervaka en, en zon mot den israeliska gränsen i södra Libanon och monitorera den för att se till att det inte var krig i, i, i så att Israel inte skulle så att säga, beskjutas, eh, norra Israel, Galileen, skulle beskjutas av, av eh, armed elements, som man kallar det. det Ja, det sköts ju då och då. och, och Stundtals var det ju fullt krig, men, men det var ju under några dygn och sen var det lugn igen och sen kunde vi själva åka ut och titta och göra bedömningar. Och, men jag satt ju, jag Du hörde var ju det small runt om? Och ja, ja, det gjorde vi. Och vi hade ju eh, israeliska stridsvagnar patrullerade rakt utanför kampen och, och det sköts eh, Granater ett antal hundra meter ifrån där vi bodde. Och så där. Det, det gjorde det ju stundtals, men på det hela taget var det ju ganska lugnt. Vi bodde ju på medelhavsstranden, så att man även när det var varmt där, så Man kunde träna och man kunde gymma och man kunde ibland gå ner och kasta sig i vattnet också. Det var ju mycket träning på fritiden där. Mm. Sen så har i forna Jugoslavien också. Det... Ja, det... När det blir i Europa så är det ju rätt nära oss. Otäck, du kan väl berätta om den tiden? Ja, när jag kom hem från Libanon så var jag inte hemma många månader innan, innan jag ansökte om att få åka med den första svenska Bosnienbataljonen. Um, och då var vi på utbildning i princip hela sommaren 93. Och sen var det lite oklart om vi skulle åka men med kort varsel så i september så kastade vi oss iväg ner. Så jag satt i en, i en Toyota-jeep uh, Toyota och kuskade ner via Via Tyskland, ner via Wien och ner till Belgrad och så var vi sittande i transit i Belgrad i någon månad innan vi kom in i Bosnien och sen så hade vi ett HQ i Tosla i norra bosnien Herzegovina. Och där var jag kvar sen i över ett år för jag stannade kvar i en sex sexmånadersperiod till. Så jag var utomlands ja, i princip hela 94 också sen. Där var det ju krig på riktigt. Mm. Och jag hade en stabsbefattning. Du fick se mycket lidande? Nej, jag hade ju en stabsbefattning. Jag skulle ju följa upp svenska transporter och svenska patruller och föra lägeskarta. Så jag var ju inte ute och exponerades speciellt mycket. Men, men där var det ju krig på riktigt. Det var ju ett inbördes, fullskaligt inbördeskrig som pågick där. Så det var ju, där var vi ju i hetluften, i den internationella hetluften. De var nära ja, visst, det var vi ju. Men, men det var ju en väldigt intressant period och jag lärde mig väldigt, väldigt mycket. Jag läste någonstans någonting om Värmlandsbrigaden. Du hade... Ja, de svenska regementena fick ju utbildningsansvar för varje mission. Varje mission pågick i sex månader. Och där, den sjätte missionen, så hade Värmlandsbrigaden ansvaret för att sätta upp den, den, den styrkan. Så då, det var den sista utlandstjänsten jag gjorde. För då ville jag ju åka med när det var värmländsk chef och eh, av, som du kände ja, Tommy Johansson och Karl-Henrik uppe från regementet som, som, som jag hade som befäl när jag var 18 år. De var ju chefer där och det är ju personer jag har kontakt med fortfarande och som har format mig. Jag är ju väldigt tacksam över, dem, över, över hur de tog sig an mig när jag, var, när jag var ung liksom. Och sen har jag jobbat med dem utomlands. Det, det känner jag som en som tacksamhet över. Mm. Presssekreterare nu alltså. Då, det, där kan det handla, jag har varit inne och kikat lite grann. Det kan vara knivdåd på Sergels torg eller vad som ja. helst där och så ska du förmedla det med dina ord. Ja. Jag ska ju ta reda på eh, vad det är som har hänt. Jag ska förankra hos eh, den som har fattat beslutet. Ska vi, hur ska vi på bästa sätt kommunicera det här? Eh, om jag är, I vissa fall så sköter jag kommunicerandet själv eh, och berättar själv. I vissa fall så eh, är jag förmedlare av intervjuer mellan eh, redaktioner och eh, den sakkunnige eller polisbefälet. Och jag ska ju då återge och tillåta, så att säga, en granskning av polisens verksamhet. Det här är ju hur polisen uppfattas. Ja, och det är ja. ju rätt viktigt. Ja, jag känner det som ett väldigt ansvarsfullt uppdrag och jag är väldigt tacksam över För det. För det är ju inte vad ni tror själva, utan det är ju hur ni uppfattas, det är det som är viktigt. Ja, ja, visst det är det det. Och vi ska ju återge på bästa sätt vilka beslut vi har tagit. Och vi har våldsmonopolet i samhället, Så vi ska tillåta och vara så transparenta och öppna och låta oss granskas hela tiden, i princip 24 timmar om dygnet. Jag har beredskap på nätterna, och jag får rycka in ibland, beredskapen går runt. Vi är, vi är nio pressekreterare. Du kan ligga på soffan på kvällen och så har det hänt någonting i centrala ja, Stockholm. Det har det hänt då... ett antal ja. gånger att jag rings in mitt i natten för mm. att det har på, eh, varit, genomförts ett mord eller ett, ett grovt brott. Och då får man åka in och sköta kommunicerandet kring, det, till, kring den utredningen som har inletts. Mm. Det är ju också något som har förändrats med press och så där. Jag kommer ihåg när jag var liten och, när de det rymdes för Kumla eller någonting ja. och det stod i Aftonbladet varje dag. Nu är det ju så mycket som händer från alla håll också. Det går fort. Ja. Och det går fort. Ovanpå allt det här så kan man lägga sociala medier. Mm. Det går fort när det kommuniceras nu och vi ska ha en hög beredskap för att kunna kommunicera det. För det är ett, det är ett väldigt tryck när det väl drar igång. Mm. Det behövs ju mer poliser också sägs det. Ja, och, och mer poliser är på väg in. Vi ska ju växa med ett antal tusen poliser nu fram till 2024. Mm. Um, och det är jag väldigt tacksam över också, för det behövs. Mm. Personligen då under den här tiden, som sagt, Örbyklubben uh, var på spelade i Exiles och sådär. Hur har livet varit på sidan om att bo i Stockholm? Jag träffade min fru eh, omkring strax efter 2000. Eh, gifte mig eh, direkt. Eh, blev pappa till två bonusbarn, har en, har en dotter, gemensam dotter. Ehm, sysslar mycket med polishundverksamhet fortfarande eftersom min fru är, är hundförare och vi har hundar hemma. Bor i Nacka kommun, stortrivs med jobbet. Ehm, pendlar till sommarstället i, utanför Skattkärr. Ehm, känner, ett... känner du någon gång att de vet ju vem du är, många, och så kan du, är det så att du kan du har adress och du kan känna nej, dig otrygg. Nej, inte så. nej, nej. Jag känner mig... Jag är helt öppen i och har ingen, ingen inga sådana... Jag behöver göra några sådana bedömningar. Jag står för alla mina beslut och allt jag säger och, och trivs med det och känner mig trygg i det också. Mm. Idrotten har du ju alltid varit stort och rubbin har ju varit viktig. Nu har ju ja. Karlstad Rubbyklubb ett 50-årsjubileum här då, men det kanske inte blir som det brukar att bli, eller så skulle det bli. Ja, vi får se i sommar. Mm. Jag ska definitivt dit. Mm. Jag har ägnat mig de sista fem åren åt att uh, hålla mig i ganska bra fysisk form. Ja, jag har åkt Vasaloppet och jag har sprungit lite Lidingelopp. och simmat lite och cyklat lite runt Vättern och så där. Så att jag, uh, jag har förstått vitsen av ett hälsosamt liv och jag försöker tänka på kost och sömn och motion och mycket för att jag ska kunna leverera på jobbet och vara skärp på jobbet. Det krävs rätt att man håller sig i form sådär liksom, men det, det är väl ömsesidigt. Jag vet att du, du, du var med och... du var med och spelade, du var ju en smart spelare som höll mycket poäng, men du skapar ju väldigt mycket känslor också. Väldigt mycket. att pratade med en gammal spelare. det gjorde jag som sa det. Hör med vänner där? Ja, hur ser du på det där? Du, du var ju en av de som satte upp pulsen i matcherna och sen så, nu är du ju mer lugn. Ja, nej men jag var väl präglad över, över den, i den fas jag befann mig i då. Eh, jag, <hör> jag, jag kunde nog uppfattas som en retsticka tror jag, eh, men jag, var, jag klev inte... Jag tycker inte själv att jag klev undan sådär heller. Jag var ju, vare sig det gällde att åka skridskor eller spela rugby, ganska långsam så jag behövde ju leva på min placering, att jag var placer hyfsat placeringssäker. Uh, och och uh, som ett halmstrå så kunde jag väl uh, trash talka också uh, om jag behövde mala ner någon ibland. Um, och det, ja, det gjorde jag. Uh, och jag trivdes med det. Mm. Det här är viktigt också, vilket hockeylag håller du på? Ja, det är ju uh, FBK naturligtvis. Men hur mycket följer du Färjestad då? Uh, alltså, vi är ju ett gäng på jobbet som... Uh, <laughs> som håller Färjestads fana högt? Ja, det är ju mycket värmlänningar i Stockholmspolisen. <skratt> <skratt> och, uh, det är Leksand supportrar och det är Djurgård supportrar Så att vi har ju en, vi, vi trashtalkar ju varandra i samband med det, när de tre lagen möts. Det är ju framför allt då Leksand, Djurgården och värm, <coughs> värmlänningar som håller på Färjestad. Vad mm, hoppas du när det gäller framtiden och, och de bitarna de... Avseende? Ja, avseende jobb och jobb. allting. Alltså jag är ju, jag jobbar ju med flera före detta journalister som uttrycker sig med en talang som jag inte har. Jag ska försöka lära mig att uttrycka mig bättre, att kommunicera bättre. Det, det, det är det stora målet, för jag vill bli en duktig kommunikatör, alltså en, en bättre pressekreterare. Jag, jag trivs med att kommunicera för Polismyndigheten och det poli, Polismyndigheten står för, värderingar, så att vi kan låta oss granskas och visa medborgarna, vem det är vi är och vilka värderingar vi har. Och jag står bakom de värderingarna. Eh, och jag trivs med det och jag ska försöka bli en bättre kommunikatör. Jag måste fråga en sak här som jag, jag kan tycka är intressant, som, som Leif GVP när han pratar, har du träffat honom förresten? Ja, jag har träffat honom flera gånger. Va, vad säger du om det här, när du frågar om han har ju, ja, en annan, han har ju varit med där inne. Och... Ja, han har ju sin stil. Han har väl skapat intresse för polisen också? Det är absolut. absolut. Eh, han kan ju uttrycka sig på ett sätt eh, där han eh, kan vara lite ralliant, men han gör det ju på ett väldigt positivt sätt. Eh, och han, han är, företräder ju så att säga bara sig själv, eh, och då behöver ju inte han ta några andra aspekter i, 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 i bedömning. Jag lyssnade på honom i morse på fyran här på morgonsoffan. Och, och, och det, han Vad är, tycker du? Så? Jag tycker han är intressant, han gör det bra. Um, och, uh, han är duktig, uh, han, han gör bra bedömningar uh, och ofta har han väldigt, väldigt rätt. Mm. Det händer ju mycket bakom dörrarna inom polisen också, det är ju, en jätte, det är ju, det är ju människor. Ja. Ja, ja visst. Eh, och och ja, det är en stor, det, är ju, det är ju en enorm statlig myndighet med ett enormt ansvar gentemot medborgarna att vi ska att vi ska kunna visa upp oss och vara transparenta. Eh, för vi har sådana skyldigheter i samhället också så att vi, vi det krävs av oss. Och det är ett enormt ansvar vi har i samhället. Mm, jag tycker att du kommer hem till Karlstad? har ju inte varit hemma så mycket ändå. Hur har det förändrats tycker du? Det har blivit större. Det har blivit större. Jag är åker, jag har, vi har ju sommarstuga utanför Skattkärr. Ofta så kommer jag till Välsviken. Det är dit jag kommer. I somras var jag inne och gick in i inre hamn och den var ju helt ny! Mm, mm. Eh, parkerade vid en enorm villusaffär och tog en promenad med min dotter ner i hamnen och tittade på gästhamnen. Och det var ju en internationell känsla jag fick när jag gick vid Löfbergs Lila och vid Hamnbassängen och satte mig och tog en läsk med min dotter där. Alltså det, jag blev, jag blev Lite överväldigad och stolt, för det var, det, var en, det var en internationell känsla jag fick. att gå, gå där nere. Mm, så är det Lite klassiskt, när du åkte förbi där du bodde och så åkte upp mot Marbergsskogen. Ja. Då har du Marbergsskogen, det är ju någonting av Karlstads framsida. Ja. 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 ja, det, det, det var ju jätteroligt. Jag är ju mest inne i, eh, i Karlstad på sommaren eh, eftersom jag har en sommarstuga, så att då blir det ju mest sommartid jag här. Men i vinter har jag varit här ofta och jag är ju fortfarande medlem också i... Jag åker ju mina Vasalopp som medlem i Filipstads skidförening. Och jag ligger på Karlyttan och tränar flera veckor om året innan jag ska åka Vasaloppen. Får du åka Vasaloppet i år eller? Nej, jag har ställt in det i år med... med, med tanke på covid? Och... Ja, dels det och sen så dog ju min pappa omkring första advent. Så att de veckor jag hade tänkt att ägna åt träning för Vasaloppet, de är hemma och hänger med mamma istället. Ola Österling, jag, älskar, jag måste säga en gång till All Blacks, ryggbyn har, har betytt en del. Den har varit central i hela mitt liv och, och de, mina kompisar från Karlstad Rugbyklubb äh, ligger mig varmt om hjärtat med. Några som du kommer ihåg, Finish, är ju, Lars, Lars, finish det är Lars det är Loket där. det. är Loket, han har, han har jag både spelat ihop med, haft som tränare och förbundskapten. Sen har vi Christer Dahlström, Curry Grönberg, Peter Winkvist, min kusin Tony Ren som fick ja, med att spela. Han är fortfarande kvar. Ja, visst. Det är, det är människor som ligger mig varmt om hjärtat. Mm, du får nog se dem i sommar kanske. Då. Ja, jag hoppas det. Mm. Ola Österling, pressekreterare, kommissarie polis, dialogpolis allting. Stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket för att jag fick komma hit. Mm. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på, sociala, eller på Zappa, Telia? Kom hem, även på sociala medier. Facebook, Instagram, Twitter. Och eh, ni hittar oss ju alltid. Ni kan se lite äldre reportage på, på Glimp.tv, vår playfunktion. Ha det så bra ni, så länge nu och håll i.